Då så! Senaste programmet jag gjorde var den 26 mars. Sänka lite musiken här. Och idag är det den 2 april. Jag gjorde just ett program som inte var... Ljudet var inget bra. Men jag drar igenom den här. Så kan jag prata över. Och då börjar jag med att säga att det senaste programmet jag gjorde var den 26. Och idag är det den 2 april 2017. Och vi tar och börjar med lite bilder som vi har. Vi har uppradat en hel veckas bilder. Då ska vi se, vi börjar med Ciros bild från Uruguay. Och här kan vi tydligt se då flera planeter som pinchar solnedgången. Här har vi draken då. Om ni tittar noga här så kommer ni se att det är som pulserar ljus som rör sig inuti draken om man får säga det. Vi kommer flytta fram här lite. Vi kommer se att det pulserar. Ser ni det lilla ljuset som pulserar vid svansvecket? Kolla nu hur det börjar röra på sig. Ser ni? Det ser ut som en levande organism. Fantastiskt. I Tennessee fick de med det här molnet. Vad är det för något? Vad är det för typ av moln? Här är en bild från Jadranka. Där de har fått med Imaru-systemet. Det där är då stora solen. Och det där är planeterna som är runt omkring. Tack Jadranka. Jeton Aivara fick med de här chemtrailsen plus bottnet på en planet. Bottendelen som blir belyst. Och det är inte de här rainbows som vi ser. Regnbågarna. Kelly Hannabas fick med en liknande bild. Man kan se att ett objekt och sen en måne precis bredvid där. Klintehamn har fått med extremt bra bilder. Den 28 var den senaste jag kunde få ut bilder därifrån. Och här ser vi då pincharna och ni ser ju färgerna runt där. Klintehamn den 28. Här får vi se att det finns ljus på motsatta sidan utav solen. Ser ni det? Jag kan också se att det finns ljus på motsatta sidan. Till exempel här, då har vi solen då som lyser då från andra sidan motsatt och gillar de här skuggorna. Och där ser vi det skenet och de olika färgerna som ligger bredvid det ljusare skenet. Här har vi en bra bild också. Hur ljus det blir. Ser att solen ligger på motsatta sida. Rakt emot. Och att det lyser upp då på andra sidan. Och det lämnar olika typer av färger. Grönt, lite ljusgrönare och lite vitare då. Här har vi helikoptern som assisterade på terrordådet i London. Och nu ser tydligt att det står London Freemasons.
Och även några bilder på crewet. Och att det finns flera sådana flygplan. Mammatus Cloud ser ut sådär. Vissa påstår att det är bottnen på vissa planeter. Eller på någon planet. Kan vara the cluster group, object cluster group, som Sam Altman pratar om. Matim, the Blue Kachina, som är en del av the Hopi Prophecy, som vi ska prata om lite senare. Och här ser vi då att det inte är pixlat, eller att det inte är photoshopat, att man ser pixlarna. Att de ser likadana ut. Och att det finns något sken i molnet som lyser upp. Väldigt suspekt. Den här var intressant. Kolla på det här. Se vad ni tycker. Moving Dots kallar den. Ska vi se här, MTA. Och här kan vi se då ljuset som lämnas utav det där motsatta sidan utav solen. Skumt det. Kolla här, också motsatt sida. Det här är intressant. Ser ni pinchen där? Richard Ogando har fått med den här bilden. Han satt i bilen. Vad ser vi för något? Vi ser just att molnen blir belysta på vissa ställen. Och då undrar man varför blir inte alla molnen eller hela molnet belyst. Sam Hoffman har dragit upp en liten bild för några dagar sedan. Som beskriver då hur himlen då ser ut och vilka planeter som ligger vart. Och då kan vi ta och jämföra med de här bilderna som vi har tittat på då. Så vi hittar den här. Här kan vi då se den här månen som jag skulle vilja påstå att det är. Den lilla rackaren. Eller någon av de här Atos. Som blir belyst. Här ser vi då en bra bild. Till att börja med. Vi tar Sam Hoffmans bilden där. Och så jämför vi då. Kom ihåg att vi ser ju solen från en annan sida om man säger. Så att det stämmer överens med att Matim då är på andra sidan. Eller Napi City. Till att solen då är på andra sidan. Det innebär då att det där är Nibiru. Eller Saru kan det vara. Som är lite blåare. Som ligger på varsin sida. Rakt ovanför oss. Och man ser olika färgerna där på planeterna när de är uppradade. Det här är ett sandfall i Saudiarabien. Och wow, säger vi. Jag har aldrig sett hela mitt liv ett sandfall. Men det håller på att hända mycket saker i Saudiarabien. Här har vi då en liten bild på som Shanti har delat med sig om. Researchers claim that a huge planet 10 times the mass of Earth probably exists in the frozen Kuiper belt region of the solar system. The planet is not yet located or photographed.
Och det här är liknande chart som vi har visat förut från Harrington. Och det här är då Space och det är Caltech som är the source. Skanska har fått med, jag har fått med lite bilder från Skanska, också motsatt sida från vad solen är. Och ni ser ju tydligt färgerna på himlen. Ni ser ju att det är objekt där uppe som är på motsatt sida av solen. Här ser vi då molnen, hur de lyses upp. De här underliga molnen som ser lite airbrushade ut. Det är inte solen. Här har vi från Skara. Ser ni skuggorna då? Och vad allting där ljusa är för något längs horisonten. Här ser vi då hur det blir belyst, bottendelen utav planeten. Jag har glömt att klippa ut här. Men det här är All Sky Cam. Och ni ser hur mycket aktiviteter det är här. Precis bredvid solen. Jag har lite mer All Sky Cam som jag kommer visa lite senare. Ser ni hur solen är rak där på bilden och att den belyser någonting. Inte bara moln utan det är någonting annat objekt där. Någonting rött där också. Det här var intressant. Två män som ligger och vilar. Helt plötsligt öppnas dörren. Vi kan se här på kameran hur energin funkar nu. Att det blir så laddat med energi så att kamerorna pickar upp på det och känner av det. Ser ni där? Där händer någonting i kameran. Och hans ben börjar sakta lyftas mot uppåt mot himlen. Och han dras upp sakta. Men han börjar kämpa emot där på något vis och börjar märka att oj, vad är det här för något? Så att han ramlar av sängen. Och hans kollega ligger där bara helt, liksom ligger fortfarande och sover. Och han är helt förvånad över vad som har hänt. Ja, så här ser det ut när en storm håller på att bilda upp. Håller på att byggs upp i Queensland, Australien. Och det är en av de största stormarna som de har fått med. Filmat uppifrån med satellit. Och här kan vi se effekten då av stormen i Queensland. Så att det är inte över för Australien. Nya Zeeland har också jobbigt. Det är mycket som kommer hända där. Speciellt de här nya kontinenten håller på att byggas upp också. Och allting som kommer ske. Alla jordbävningar och vulkaner och allt vad det är. Men så ser det ut för Australien. Susan fick med den här bilden. Ser nästan ut som en liten pelare. En rörlig bild. Ansiktet som Teresa delar med sig. Perfekt ansikte, ansiktet. Ser ni det? Det är inte photoshopat. Och här har vi till ansikte
Flera ansikten i ett från Sharon. Therese hade några andra bilder. Boom! Vad säger vi om det där objektet? Ser ni hålet där? Och här har vi då en super halo-bild som Therese hade lagt med sig. Ser ni? Flera olika. Och här har vi då, på insidan kan vi se att det donut shape där, varianten har blivit mycket större. Tiffany Wellman delar med sig den här. Och här kan vi kolla med Sam Hoffmans bild. Där är den. Och se olika färger då. Och det här är olika planeter då som ligger precis bredvid varandra. Och det gör att det här skenet då blir av. Att man kan se det där. Då har vi det lila. Ser ni det i mitten? Det gula är lite längre ner från solen. I Saturn som blir träffad. Och Nibiru eller Saru. Turkmenistan. Vilka byggnader. Fascinerande. Jag har fler bilder därifrån. Ni ser ju hur det är byggt. Undrar man, har det varit ett stort berg som de har byggt? Skrapat ur eller liksom format efter begärt. Och kolla, wow. Intressant. Det här kan vi hoppa över för vi har ingen ljud ändå. Det är tråkigt. Men det var ett jätte meddelande där. Vi tar och kollar på väggen som man har hittat. Som går från pool till pool. Och då ska ni se här. Det här är en film eller ett klipp som är lite längre. Och ni kommer att se att han kommer liksom justera här med sina inställningar. För att få fram någon objekt som går från pool till pool. Från Antarktis till Antarktis. Runt som ett bälte, som en vägg. Och väggarna kan variera, men de är oftast flera kilometer höga och breda. Och har även liksom som portar, eller vad man ska kalla det, inskuret. Ni kommer se här, väldigt perfekt, väldigt rakt. Kolla här. Man ser att vissa, de kommer mäta här, till exempel mäter höjden då på väggen, och här är det 1,13 kilometer högt, så 1130 meter. Här har vi då ser ni som att det är perfekt skuret. Ser ut som någon slags stämjärn av något slag. Ser ni också att det ser också ut som att det är märken utav någonting. Som att någonting har rullat där. Att det är liksom ett mellanrum mellan däcken. Man kan inte se där riktigt bra vad det är för något. Men de mäter ju hur stora de där blocken kan vara i bredd. Och den där är bara 8 kilometer bred. Bara. Och i höjd då är den, ska vi se om de mäter där. Nej, det gjorde de inte. Där har ni också perfekt, ser ni det? Skuret. Perfekt skuret. Det här är så intressant.
Ser ni att det är en lång, lång väg? Som ett bälte liksom runt jorden. Och då undrar man ju direkt, kan det vara tunnlar där man reser emellan? Kolla här. Det ser ut som att det har varit en jordbävning runt omkring. Men att det står kvar liksom, väggen står kvar. Samma sak där. Och någon slags jordbävning. Ser ni att det går som någon slags väg eller någon bergskant av något slag som rör sig. Det går också över eller under öar. Här också som att det har varit något spår där. Ser ni det? Det är en stor jätteväg men ett spår. Du ser hur breda de där höga de är. Och ser hur långa de är först. Ungefär 13,54 kilometer och i höjd 1,50 kilometer. Och fortsätter. Den är knappt synlig. Men de har hittat den grabbarna och tjejerna som håller på att jobba med det här. Jag kommer mäta väggen här eller hon. Den är 0,64 kilometer i höjd. Så 600 meter. Så den varierar. Där spolar jag fram. Då kommer ni se här att den går från pool till pool. Helt otroligt. Kolla in det där. Kolla in det där. Helt magiskt. Wow, säger vi bara. Och då kommer vi kolla på 2 april. Bilderna som vi drog ner idag. Här har vi en chart då. En litet schema som visar vad man inte ska äta och hur alkaline blodet ska vara för att inte få sjukdomar. Alla läsk och liksom black coffee. Alla grapefruit, orange juice sodas. Alla disease symptoms begin här, neutral. Och sen om man går över 7 så är det bästa för blodet, pH-värdet. All Sky Camp Belgien har haft mycket aktivitet. Kolla här. Det är helt otroligt. Ser ni det? Det ser verkligen ut som att det är liksom stora objekt som passerar med olika färger. Här ser vi då hur solen bara helt plötsligt försvinner. All Sky. Shark, Sky Shark. Här ser vi de här objekten som rör sig i bild. Ni kan se dem. Och det här liksom trekanten där längst ner. Som formades. Det här är intressant. Kolla på det här. Ser att det blir som streck liksom. Kolla här, strecket.
Visst är det chemtrails och massa grejer, men det är inte bara det. Utan det här ser ut som att där har vi de här fingrarna som Sam pratade om. Pinnacle. Där ser vi också objekten som rör sig. Och den här donut-varianten då i mitten utav bilden. San Francisco, Old Sky Camp. Mycket aktivitet, ser ni det? Att det är extremt mycket aktivitet där. Jag har en superpinch. Jag ser här. Bara längst ner. Där. Wow, 2-3 stycken pinchar. Oj, oj, oj. Ser ni det? Fokusera på solen längst ner. Texas. Mycket aktivitet runt solen. Townsley. Townley. Ser ni det röda objektet bakom och pinchen där. Oj, oj, oj. Såg ni pinchen? Madre. Kolla pinchen där. Där. Oj. Kolla där. Oj. Då har ni 2 objekt som verkligen... Ser ni där? Ett objekt och ett till objekt där. Som pinchar den. Jättehårt. Det är ett tredje objekt ovanför. Där har vi den bilden som vi hade med Sam Hoffman. Exakt. Superpincharna där på sidan. Ser ni det? Pato och Isatom. Här har vi en bild från Charles Stout. Delat med sig. Danny Garceau har fått med den här när han har lekt med Ison på sin kamera. Ni ser ett objekt precis bredvid solen och det ger ifrån sig en flare. Solen då. Ser ni det? Men precis bredvid solen så ligger en liten rackare och lurar. Man kan till och med se det på sunflaren där att det finns som en svart dot precis bredvid. Ser ni det? Ja, Danny Garceau fått med riktigt fina bilder. En äldre bild. Där vi ser då lite färgspektrum från solen. Och några objekt där som blir belyst. Hopi Prophecy kommer vi prata om lite senare. Hundratals UFOn utanför Brasilien tror jag det är. São Paulo. Och här ser ni alla lamporna då, eller ljusen som glittrar till. Det är inte den bästa videon, men man kan tydligt se att det är lampor och ljus. Kanawha, Kentucky har floderna liksom blivit röda due to fracking. Och det är en del av profetian också, speciellt Hopi profetian. Här ska vi se en till pinch då, superpinch på morgonen. Lisa Mires fick med den här. Ser ni strecket där? Kan det vara en chemtrail där? Eller är det att den träffar planeten på sidan? Och så kollar ni på flaren. Intressant. Mark Anthony Reed fick med den här lilla rackarbilden. Ni ser de här ljusobjekten. Här har vi lite bilder från Third Phase of Moon. Där en man som är från The Navy har pratat om The Hollow Earth teorin, och det måste ni kolla in. Vi har pratat om det förut, det ska ett program, men jag har aldrig kommit till det än så länge. Där har vi lite bilder på hur det kan se ut. Pyramiderna då i Sydpolen, dit Hitler då drog.
Här har vi en gammal karta från Piri. En turkisk seglare som gjorde en karta där han hade med Sydpolen som en kontinent. Här har vi bilderna från Sphinxen i Egypten, hur det såg ut innan de grävde ut allting. Ovanför huvudet där så finns en ingång. Har vi sett gamla bilder på. Det är rosa måne nu den 11 april. Fullmåne då. Och vi har också en liten notis från en man som filmade moln. Och då stormade insatsstyrkan in på hotellrummet. Och det är en man som då jobbar med att beskära träd. Men han filmar också på sin fritid. Och han har tydligen filmat då någonting som militären inte vill att man ska filma. Insatsstyrkan kom in. Han har ett jätteintresse då för att filma moln. Han var tvungen att visa den här timelapsen då. En 25 sekunders snutt till polisen. Och efter det så gav de sig iväg utan att be om ursäkt eller förklaring. Men det visade sig då att han har filmat en radiomast på taket. Och masten tillhör militären enligt uppgifter som han har fått från polisen. Ja, så är det med det. Och här letade jag upp det just. Det här med masten. De skriver att de fruktar för sina liv. Talesmannen där. Och där kommer det, masten tillhör militären. Och då undrar man, vad är det den masten gör? Varför får man inte fota den? Varför är den så synlig då? Här är lite dokument som har kommit upp från Hitlers död då. Om vi ska ta det och knyta det med Hollow Earth. Där John F. Kennedy inte trodde att Hitler var död. Kan det ha med hans död också att göra? Här har ni det, ni kan pausa och läsa. Bara pausa och läsa där. Pausa och läs. Vi vet att många... Pausa och läs. Många scientists från nazitiden blev ju en del av USAs och NASAs forskare. Men många utav dem försvann också utan att spårlöst. Och vi vet ju att de kom till Sydamerika, många utav dem. Här har vi en del av Hopi. Jag kollade på en dokumentär igår kväll. Om just Hopi, för det är så att jag har fått mycket information. Mycket symboler som dimper ner. Och då har jag satt mig på en liten quest här för att ta reda på vart de här symbolerna kan komma ifrån och vad betyder de såklart. Här har vi då lite bilder från ett ställe på Hopi Reservation som har alla de här piktoglyferna. Och det här är ju tusentals år gamla grejer. Har vi lite mer. Jag kommer klippa ut här. Ni ser att väggarna är lite, ska vi säga, som att de har blivit utsatta för någon slags radiation eller strålning. Och sen har man målat på där och skrapat bort. Ser ni det? Det är mycket symboler. Vissa symboler är det andra människor som i senare tid har skrapat dit.
Och då tar jag bara vissa delar här. Och man kan se väldigt tydligt att det är mycket, mycket symboler. Det är spiraler som återkommer, det händer. Att visa att man har 5 fingrar. För att det är andra objekt eller liksom varelser här nu som har 3 fingrar. Kan vi se. 8 där, ser ni den? Här kan man se den där ormen. Det verkar som att folk har ristat dit saker. Det är svårt att tyda exakt. Men här kan man se lite fåglar. Ser ni det? Långbenta där. Ni ser en man där som står och går. Flera män. Flera ödleliknande varelser. Vi ser här. Här har vi en varelse då som har en jättehalo. En hjälm. Eller något liknande. Här kan vi se också. Här har vi det där symbolen framkommer ju också i sydamerikansk, i Uruguay, bland Charrúa-indianers symbolik. Här har vi då spiralen som återkommande liksom i många kulturer som är gamla och äldre, extremt äldre. Spiralen då som vissa säger att det är tid, vissa säger att det är deras väg liksom i utvecklingen. Här har vi en stor spiral och flera spiraler. Vi ser där lilla mannen där som har, jag kommer komma till den här nu. Det är 2 prickar vid sidan av kroppen. Det är ett objekt eller en bild som syns överallt i hela världen. Den där med prickarna på varsin sida. Där ser vi de här gubbarna då som har lite större bröstkorg. Som har något skydd av något slag. Här har vi då mannen med större bröst och han verkar ha antenner i huvudet. Som ger av någon slags blixtrar av något slag. Det är mycket hope i här. Här har vi den igen. Stor överkropp liksom. Samma sak där, lite annorlunda i huvudet. 3 fingrar, ser ni det? Här har vi en jättebra bild. Ser att väggen har rasat ner där en bit. Folk som har ristat in saker där bredvid. Den här bilden är jätteintressant. Ser ni det? Det är en hel bild, alltså ovanför så är det som ett fartyg liksom. Som att the mothership. Kolla nu. Där har vi typ ödleliknande. Ser ni? Man ser ödlarna på sidan. Här ser vi att det är som streck i berget. Det är som att det är stora block som sitter på varandra men som har spruckit då i perfekt riktning. Och under där så är det den här ormen. Som att de har gjort någonting. En symbolik med huvud och allting. Vi letar efter det där fartyget. Här har vi då massa människor. Står och går. Också med 3 fingrar. Här är en fisk också. Ser ni den?
Oj, här har vi spiralen igen. Här ser ni som att det är någon familj av något slag som håller i händer, eller åtminstone hör ihop. Med strecken däremellan dem. Olika, där har vi det mothership. Olika varelser som är under. Där har ni det. Ja, och det är någonting som har träffat en framsidan av en French Airliner. Och de säger att det är Halo. Sen har vi lite bilder som jag glömt att visa från. Det här är intressant, en Super Sundog. Den liknar väldigt mycket den där bilden som Teresa delade med sig. Svamparna som är från förra veckan. Från Tumba, Isa. Och här har vi då en bild, jättebra bild från Teresa. Om man jämför då med Sam Hoffmans bilder. Så ser vi då att alla planeterna ligger ju väldigt alinjerade i streck. Och det gör ju att vi får det där skenet då på solnedgången. Vic Mancini fick med en liten rackarbild här. Eller en film. Wow, såg ni det? Den bara flög iväg. Och William Lathy fick med den här. Och där ser ni också hur planeterna då ligger i bild. Ja, goda vänner, det var allt för idag. Ta hand om er, ta hand om ert hjärta. Kärlek och respekt.